sha la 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 la. UFC, sha la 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 la. UFC, sha la la la. UFC, sha la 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 la. UFC, sha la la la. UFC, sha la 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 la. UFC. Bro, det händer ju inte! Det händer ju! Vad fan gör han? Hur fan gör han? Skämtar du eller? Vad fan var det där? Han kan inte sparka, rädda den. Alltså han kör en pissa. Rädda den. Jag är fan så bjuden.